Nu sitter vi här och planerar den här drinkboken. Det är Håkan som står för ingredienserna, kan man säga. Kan man säga det? Ja. Ingredienser. Det kan man säga. Det är du som har kommit på alla drinkarna. Det här är ju drinkar som folk har druckit i många år. Och det är säkert inte många som vet att det är Håkan som har kommit på de här drinkarna. Nej, utan det här är då drinkar som har funnits utan att... Ja, utan de här dricker de oftast på krogarna. Ja. Fast de gör dem inte hemma. Många, nej. Eller de missar det här. De tror att, liksom, att det är... När man gör en drink i baren så... Det handlar ju om mycket is och ett snyggt glas. Och sen att man... Man behöver inte ha några likörer. Lite smaksatt rom eller vodka. Och sen kanske lite pressa lime i. Och toppa med Sprite och en tranbär. Så blir det jättegott. Ja. Men om man vill göra någon tequila drink då? Det har vi haft. Har vi det? Tequila knack ska vi ha. Oj, det är en klassiker. Bam! Ja. Så. Ja. Det är riktigt bra. Tequila knack. Det är tequila med Sprite. Och sen drar man in, drar man till den där bordet. Och det är en skumkrona på, va? Och så drar man in den där även. Ja, och sen är det bara ut och ragga, vet du. Bara ut och ragga sen. Ja.